Nej! Upp! Hej! Åh, tur! Jag kände lite ångest. Jag bara, nej, hur ska det gå? Jag kände mig så långsam. Och så började det försvinna lite grann. Hej allihopa och välkomna tillbaka till Mustachtic-spelar Mario Rabbids. Det är jag som är Danne och idag ska vi ta oss in i, ett riktigt nytt battle. Defeat 8 enemies. Och jag såg smashers. Jag tycker inte om smashers. Jag hatar smashers. All right, vi har två ganska bra gubbar på det här tror jag däremot. Så vi kör på det här. Vi börjar med den här killen. Han får göra bara så här. Springer in i alla de här två. Båda de här två. Det är bra. Alla de här två. Boink. Boink. Han är så bra. Okej. Och han nådde inte. Däremot är inte det ett problem tror jag. För vi kan fortfarande så här. Du kan springa in. Kan också springa in båda två. Hon kan det. Bra. För jag tänker mig att om hon då kan skjuta dem typ härifrån. Det här har varit jättebra. Och så får alla skjuta lite igen. Lite hejvilt. Vi kan skjuta en av dem, va? Det kan du göra. Bra. Vi skjuter dig. Sprängs. Spräng karamell. Så, kolla mycket. Vi ska vara närmare fortfarande, va? Precis. Bra. Precis det jag ville vi ska göra. För då kan vi nu skjuta med alla. Kan du springa in 2 sekunder eller bara en? Ja, vi gör så. Så. Hoppar på honom. Och hoppar dit. Kolla här. Måste vara strategisk här nu. Boink. Och sen så kan du. Och Jesus vad han då skadade. Du ska bara ta ner honom tror jag. Nej, jag ska ha tear of sight på den bara. Och nu kan du. Nej, jag kan inte nå honom. Det var dumt. Ja, så kan det gå. För han når inte den där nu. Han kanske når honom. Men jag tror att vi väntar bara med den då. För jag tror inte han når. Bam, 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 bam. Nej, kolla. Ahaha. Den var där uppe. Jag såg inte dem där bakom. Oopsie daisy. Det här med att titta hela arean egentligen. Det är mitt stora misstag tror jag. Att glömma bort och kolla dem där. Wow! Alltså kan de sluta skada så mycket? Hur många väskor ska jag ta? Jag har tagit en. Okej. Kom igen. Jag når inte. Okej, då kan du gå och gömma dig där bakom. Han är vampire in house. Det är inte bra. Du kan springa in i honom. Och så sen så går du och gömmer dig. Jag vill stå på den. Kan du gå och gömma dig där nere? Nej, jag vill inte det. Jag vill hoppa på dem, all right? Ni bestämmer inte över mig. Du kan hoppa, ställa dig där. Du får vara pundis med den här killen. Tvärt. Så står här och bara, hej, är det bra? Då ska vi ta en healy. Vi healar. Jag vet inte om du tar bort den där vampiric. Kan du hoppa på han hela... Nej, det når inte. Han når inte. Jag orkar inte att inte nå. Nu, Peach las inte bra nu som jag hade tänkt. Jag vill att han ska skjuta först faktiskt. Hur mycket skada tar du? Du tar... Säg du tar 95. Och då tar du... 65. Då tar vi ner den. Bra, då gör vi så. Han måste springa runt, precis. Jajamän, precis så jag vill att det ska vara. All right, det går att planera de här. Men det är svårt. Direkt näst. Det är inte säkert. Ja, men du, om han gör den här nu, då kan han springa in. Jag tar lite skada, men så får det bli. Så, nu du. Oj då. Kan du skjuta någon? Det kan jag inte göra. Jag kan inte göra någonting. Ja, men vad bra. Står där och ser fin ut. Fler stora! Skämtar du med mig? Kan du... Åh, nej.
Åh, oh, nej! Hej, är det bra? Au! Varför fan gör jag två gånger för? Varför gör jag två gånger för? Alltså, what? Skämtar du med mig? Det här är inte bra. Jesus. Den där måste bort. Det är något som är... Så är det bara. Det där går inte att han får springa runt som han gör nu. Vad var det som jag såg där uppe? Var det fler gubbar? Jag såg inte. Ja, det var fler gubbar. Oh my god. Oh my god. Okej. Okej, hoppa hit. Så blir det. Det blir bra. Boink. Hur bra. Vi får försöka hålla oss lite. All right. Mario. Why Mario? Why? Okej, kan du hoppa ganska långt med det hoppet? Nej, det kan du inte göra. Förbaskat. Nej, då måste du seriöst gömma dig typ. Det kommer spåna gubbar här uppe. Åh nej. Kan du springa in i honom? Ta 40 skada, det är ingenting. Nej, det kommer inte gå något bra. Åh nej. Åh nej. Okej, ja men då får vi göra så här då. Vi får chansa att de inte har targetat honom. För han når inte fram då. Du kan fortfarande springa in i honom. Du hoppar där och sen gömmer du dig typ där uppe. Ja, vi köper det. För då kan han fortfarande typ ta på mot oss. Jag vet inte. Det är lite chansning nu alltså. Du når faktiskt bättre. För han kommer inte nå dig då. Wow! Okej. Det där var inte jättebra. Okej. Hur kan du nå härifrån? Det kan du. Och du tar ner honom. Då gör vi det, vet jag. Så får det bli. Åh, vampire. Tack. Tack gode gud. Okej. Och sen Healy. Inte Healy, men det, ni förstår. Kan du skjuta honom? Det kan du. Vad bra. Jag får springa efter honom. Det låter inte så bra nu, inser jag. Nu får den gå dit nu, men så får det bli. Du behöver inte ha skölden just nu, så vi sparar den. Uff, det är en till sån där grabb där uppe. Han måste åka dit. Kan du slå ner därifrån? Hoppas jag inte du kan. Det kan du. Oj då. Hejdå! Critical! Kan vi sluta få critical? Det går ju bra, jag är rädd. Nej, inte Mario! Oh no! Den där, han måste åka dit. Vi måste ta honom. Jag skjuter på henne, all right. Okej. Okay. Uff. Jesus alltså. Wow! 188, okej, okay, bra. All right, från där kan jag nu när de är ihopklumpade, det är faktiskt ganska bra. För då kan vi springa in i båda två. Och så sen så ställer vi oss typ där bakom. Eller då, för då åker en dit, bara nu. Boom, boom! Yeah! Åh, så bra. Alltså, Rabbid Mario, han är ganska bra, alltså. Jesus. För om hon... Ja, just det. För jag vill han komma närmare, så kan vi springa in. Tusan. Det här är inget bra. Jag såg nu att han kommer ju döda oss. Nej, what? All right. Ge aldrig upp. Men det där förlorade jag på. Det kan jag ju säga direkt. Nu är jag helt rökt. Jag är helt rökt, men jag vägrar ju upp. Så är det bara. Han springer upp och skjuter mig hur som helst.
Go out with honor. Strength and honor. Jag vet inte tusan vad som är bra i den här gruppen. Alltså, jag vet inte. Jag tror att det är en bra upp. Jag tror att det är en bra uppdelning med gubbar liksom. Så jag tror att det här är de som man ska helst köra med mot de här gubbarna. Men det är svårt. Jag måste nog bli av med snipersna snabbare. Ja. Men jag får göra ett klipp nu och så får jag ta kapp. Tusan, det är många gånger jag förlorar nu. Det är svårt, det är så himmelen svårt. Jag vägrar köra på easy, jag vägrar. Restart battle, nu kör vi. All right, nu är vi i ett läge. Jag är i ett läge nu när jag tror att jag kan klara det här. Jag är lite nervös. Mario har lite liv i hen. Som en chef. Men jag tror att det kan gå bra. Det kommer gå bättre i alla fall än vad det har gått andra gången. För nu, det handlar om att vara lite smygfeg med de här. Men det går i alla fall. Men jag är ändå väldigt, väldigt rädd. Jag undrar om man ska ha igång den här nu. Jag vet inte, tusan. Jag sätter igång den här. Okej, så nu, det vi vill göra nu är att jag vill skjuta på honom. Men jag vill också att han får lite närmare. Fast då, det är då han kan skjuta på mig och det är så farligt. Men jag ställer dig däremot, då tror jag inte han når. Men jag är osäker. Spräng den där, det är bra. Och sen så, aktivera skölden. Bra, sköld först. Så ska det vara. För får han en critical med den där, då är jag ju körd direkt alltså. Så nu, det här kör vi på. Skölden och så har den där, för då kommer den komma fram till mig. Men Mario kommer skjuta honom, hoppas jag. Och skjut, yes! Och så har han en gång till också. Critical, yes! Så tur! Så bra! Vad bra. Okej, yes. För då är det två gubbar kvar. Jag tror jag vill stå kvar här faktiskt, för då kan jag heala nästa gång, tror jag. 30% på alla, och det behövs verkligen just nu. Ja, skjut på honom, det är lugnt. Han kan ta det. Ugh. Ja, jag ska gå dit. Kom nu kan Peach äntligen heala. All right, nu kan Mario springa. Och så är det en gubbe. Var han där borta än? Okej, det är lugnt. Eller blir det bättre om man springer? Nej, det är inte bättre om man springer. Det är bättre om du hoppar. All right, så. Yeah! Okay. All right. Du kan nå den där. Bra. Du kan förstöra den där skydden. Så ja. Hej, kompis. Okej, det blir bra. Så, och du. Och för den där kan fortfarande nå. Jag tror inte han når fram om jag ställer mig där. Jag tror det är lugnt. Det känns som det kan gå bättre den här gången i alla fall. Du ska åka dit, hörde min vän. Det blev crit, men det var inte, faktiskt, jag ville inte det skulle bli crit riktigt, om jag ska vara helt ärlig. Det var inte jättebra. För Mario, undrar vad som ställer sig där. Ja, vi gör det. Han kan nå fram till Mario där, men vi chansar. Kan någon andra? Det kan du inte göra. Nej, men vi kan ta på den där. Jag vet inte om det hjälper mot den där, mot smashers liksom. Men han tål i alla fall en smasher attack, så det är någonting. Jag tror att det är lugnt. De där, kolla direkt det. Bra. Det ska vara sjukt när vi kan bli av med den. Då tror jag vi kan ta, han ställde, han får inte bort så mycket. Hans misstag. Vilket misstag. Okej, bra, för nu kan den här Rabbid Mario kan bara springa in i honom. Han springer in här. Och så går han hit och, han nådde inte den andra, tusan. All right, men han kan bara springa upp och bara latcha runt här ändå. Ställa sig här och bara, hör du, vet du vad, grabben, vad tycker du om hammare? It's hammer time out of that. Bam! Så ska det vara. All right, för det jag tänker göra nu är att man sjunger med den där så den kommer upp. Så lockar vi bort den från de andra. Vi gör det faktiskt, tror jag. Kom närmare, hej så. Det var inte en strategisk närmare, vad bra. Nu är frågan om... För det är frågan där... jag är lite nervös. Förvånad, Danne. Nej, det ska inte vara förvånad. Nej, vi gör så här, vi skjuter med den där. Boink! Yay! För nu kan vi ändå springa in i den, tänkte jag. Eller snarare, jag vill hoppa med honom. Och så hoppar vi. Ja, så vill ställa sig där. Du får ta en smäll. Om man nu hinner göra den, för det är Peach också. Nu är det Rabbid Peach tur. Och hon kan... jag glömde bort den här. Jag glömmer alltid bort den där, den är bra. Så gör så här. Bop.
Och sen springer vi hit upp och bara, nej men du, vet du vad? Hur kändes det där då? Gjorde det lite ont? Gjorde det lite vajers? För då spränger vi den där. Alltså 168 till 180, det är ju helt sjukt. Men visst, jag tror att den där faktiskt var extra bra om Smasher faktiskt. 226! Så, payback golden shot! Där har vi den, yeah! Åh, kolla, perfekt! Från att förlora till en perfekt runda. Det är väl det som är grejen, man ska alltid liksom gå på de här som är svagare först. För att bli av med dem, eller de som tål mindre vill säga. Good, perfect, åh. Ah, ja, men vi fick massa cash. Massa cash. Cold, hard cash. Där! Där vid fontänen, vi ser en bo, eller en ballong. Ser ut som en ballong, tycker jag. Det är en bo-ballong. Ha, det är en relic. Vad trevligt, vi går tillbaka till pedestalen. Det finns en genväg där borta, ser jag. Ah, all right. Men först ska jag kolla runt lite igen. För det är mig luran inte. Det är mina pengar där borta på min sista golden shot. Nämen. Åh, yeah! Så, bara små pengar. Men det är det värt. Ibland är det värt. Så när golden shot så är det värt. Vi tar väl den där då. Hopp. All right. Så ser jag... Oh. Då ser jag en sån där också. Ah, oh, Jesus. Är det där uppe? All right. Men hur snabb måste jag vara här? Kan jag skjuta igen här kanske? Så var det. Okej. Okay. Ah. Okej, okay, skynda. Stopp. Nej. Stopp. Hej. Åh, oh, tur. Jag kände lite ångest. Jag bara, nej, hur ska det gå? Jag kände så långsam. Och så började det försvinna lite grann. Stressant. Vem får? Ooh, Rabbid Peach. All right. No Pinky Kitty. All right. All right, coolt. Ska vi bara tvärkolla, för jag tror att det där var skatten den här. Ja, ah, precis, för det var det som var själva grejen. All right. Shortcut! Oh yeah! Bom, bom, bom. Jag är taggad i alla fall, för snart kommer komma en boss. Och bossar är läskiga, så att... det blir spännande. Oh. Ah. Vad är det här? Ah. Så. Yeah! Diddlidid. Ah, yeah. Vad är det här då? Tarotkort. Ett till tarotkort. Kolla i museet vad det är för någonting. All right. Jag vill inte. Kanske gör det någon gång. Vi vet inte. Dilididu. Dilididu. Vad tror du att det är boss? Det lär ju vara en boo. För alla andra boos har ju som varit typ fångar. Boom, boom. Hela baslinjen är de där harporna faktiskt. Det är coolt. Kan man flytta på den här? Nej. Ah. Ja. Det var stället som vi såg i början, ja. Vad bra. Så någonting. Bam. Åh. Vi har verkligen... Åh, vad bra. Jag sa voila, sa jag. Vad konstigt. Ska jag öppnas? Varför öppnas ni inte? Vi gjorde det vi skulle. Vi hittade den sista ladd. Men vad tusan? Det här är inte snällt. Varför öppnas ni inte? Va? Jag var tvungen att bli lite arg på den. Då kanske den öppnar. Vad konstig nyckel. Åh, yeah! Ah, spännande. Sjukt spännande, må jag säga. Vet aldrig vad som finns där inne. Jag har inte koll. Har du koll? Det vet ni. Ni vet fornen för ni är bäst. Åh, bra. Det var fel gate. Men kanske finns en hot... Ja, just det. Det var bakom oss. Ja, just det. För det är den gaten. Jag trodde den gaten kom in i området för mig. Så är det inte. Åh, våra anonyma kompis har skickat till brev. Hej, nördar. Och ni känner säkert jätte... Nördar? Vad tusan? Ni känner säkert jättenere nu, men jag kan inte förlora det. Alltså, jag ska också vara jättenere, men jag känner med vad jag gör. Mångaten öppnas inte om det inte är fullmåne. Dö. Synd att det inte är fullmåne, men jag vet jag faktiskt att få tillbaka den. Ta den här jätteoläskiga vägen som är där uppe från gaten. Och så kan, om ni klarar av att inte dö, så kommer ni hitta det vi ska göra. Huh. Det är någonting konstigt på den sista meddelandet. Jag kan inte säga riktigt vad det är.
Det är som Madame Broha berättar massa hemligheter nu, allting sant. Det känns som någon vill skada oss med en ond plan, men jag vet inte riktigt. Mot gaten. Alright. Coolt. Jag skulle säga att det känns väldigt mycket som att det är typ Bowser Jr. som har tagit över och skickat mail till oss i alla fall. Men hörni, här ska vi avsluta den här episoden tror jag. Jag vet inte exakt hur lång den är, men jag kör om där en bit. Men jag tror jag måste avsluta nu för det börjar bli så sent när jag spelar in. Vissa episoder spelar in så himla sent så det är galet. Så man jobbar samtidigt och håller på med YouTube samtidigt. Det är galet, men det är också galet kul. Tack så mycket för att du var här och tittade på den här episoden med mig i alla fall. Hoppas du tyckte det var en rolig episod. Och om ni gjorde det så uppskattar jag jättemycket för att ni lämnar en like och kanske skriver en kommentar. För ni vet inte, det hjälper mycket mer än folk tror. Alltså på riktigt, det hjälper mycket, mycket mer. Om inte det än gör det, prenumerera så ses vi i nästa avsnitt. Tills dess, det är jag som är Danne och hej då!